Hej och välkomna till Raketligan, vecka 5. Vecka 5. Ni kanske märker att vi har bytt namn, eller jag har bytt namn. Jag hade inget val. Raketligan. Raketligan, jag tycker det låter rätt fint. Ja, jag tycker det låter garbage, men ja. Alla får ju tycka vad de vill på den här servern, tyvärr. Ja, det är en kristen server. Eller vänta, inte det motsatsen. Vänta, server, men kanal, sa jag kanal eller server? Jag vet inte vad jag sa. Du sa server. Ja, jag menar kanal. Ja. Den är gammal, den här mannen. Nu gör vi. Shit, jag trodde min kontroll var uppkopplad eller någonting. Den rörde inte sig. Åh, tjena. Ja, börjar starkt. Calculator. Shit, jag var nära på att skicka bort den här. Jag vet. Okej, vi behöver bara lite lugn. Det är det vi behöver. Ja, jag behöver lite lugn här. Okej, då ger mig skicka den till motståndaren. Kunde gjort mål och... Oh my god, oh my god. Oh, oh my god, nice shot. bara i raketligan. Bara i det här är såhär Sunday League typ. Nej! Åh! Nu är det bara jobban. Himla beer League. Ja, himla beer League. Oh. Nej. Top corner. Corner. Jag vet inte, hade du tagit den om jag inte bumpade det eller? Troligtvis jag. Ah. Nej, jag vet inte. Vi säger nej. Förmodligen. Det är bara att köra. Trevliga bollar. Ja men. Oh. Nej. Nej. Lugnt det här, man. Oh my god. Ja, alltså vi spelar ju inte bra. Alltså där vi spelar ju inte bra. Vi behöver lugn. Precis, vi behöver lugn. Hur man nu får det. 42 points. Ja, men det är inte mitt fel. Nej. Nej. Oh my god, vad gör jag? Okej, ja. Ska vi starta om eller? Ja, dags att vakna nu. Dags att vakna. Time out. Starta om videon. Nej, det här är freaking beer league här. Kör vi inte. Ja, det är beer league. Nej. Men, oh. Ja, vi har inte kört Rocket League sen igår, så är vi inte bra. Precis. Ni får bear in mind. Kolla, du vet. Är det en gaming? Hallå? Jag skickar den. Jag hatar honom! Vem hatar du mest, han eller ja, mannen på båda. S? Du vet vad jag snackar om. Jag vet inte, men troligtvis båda. Ja. Scheisse! Nej! Det är mål. Nej. Nej, jag har vaknat någon, nu har jag vaknat. Cool. Kör den. Kolla! Nej! Nej, du skojar! Vi vinner nu. Alltså, vi kan ju fortfarande vända det här också. Det är så roligt. Ja, alltså såg du inte den videon jag skickade när de vände typ så här 6-2 mot, alltså på 20 sekunder? Nej! Då har det varit där borta. Ja. Om jag har varit Grand Champ. Ja. Så. Oh shit. Ja, det där var ju bra nu. Lite av en great pass, men det är... alltså, kolla. Fyra mål på 1,40, det är ju... Det har hänt. Det har hänt. Större mirakel.
Nej. Alltså, de är ju... De synkar. Det är lite mycket save som man har sett på spannet. De är ju sjuka. Alltså. Nej. 5-0 första matchen. Ja, men det är, alltså, kolla. Det är sånt här som händer. Ja, det är som 7-0. Liverpool United. Ja, lite så. Sådana här saker händer. Det gör ingenting. Vi måste bara vakna där annars. Ja. Det måste vara ju... nära och alltså inte vara skit på spelet. Precis. Okej, Adrian, nu börjar vi. Nu kör vi. Ja, nu kör vi. Nu går vi all in. Den här gången ska vi inte förlora. Den här ska vi inte ens, vi ska inte släppa in ett enda mål. Nej, vi ska göra mål direkt här nu så. Jag blev på självmål. Jag går bakom nu. Okej. Alltså varför går du alltid baklänges där? För att du ska ha något att fråga om. Så ja. Jag vågar inte. Du var ju precis på den. Ja, men han var också där alltså. Ingen fara. Ingen fara. Oh my god. Vad händer? Oh my god. Touch. Oh. Jag kör. Nej, du kör. Oh my god. Jag körde inte. Jag var så tur den här matchen. Jag vet, det är därför vi kommer vinna. Kolla du vet vilken tur. Ooh. Igen. Nej. Är det hem? What a save! Man hade legit gått in något för jag hade ingen boost. Alltså. Jag kör. Arm. Ah. Nej! Nej. Hade du tagit den? Nej. Han lurade brallorna av mig. Ingen fara, vi klarade 2 minuter. Det är bra. Ja, men det är ju... Vi var ju nära, tror jag. Ja. Vi skulle också kunna ligga under 3-0 nu, men... Det är när de slutade 12, men de var nära för att ge ett mål. Mm. Nej! Det är ingen bra start på den här veckan. Ja, vi får se om den här släpps den här veckan. Vi får se. Kanske blir lite... Kanske blir extra bonusavsnitt olistat. Mm. Eller kanske till och med att inspelningsprogrammet funkar inte. Min dator kraschade. Strömavbrott. Varsågod. Nej. Nej. Det där är vårt första mål den här veckan. Och det är motståndarna som gör det. Ett moment när man skriver chatten som man förlorar teckningen. Nej, jag gjorde inte så. Jag vann teckningen. Kolla, gör vi mål. Så ja! Jag var nära på jinxa det där. Jag vet. Jävlar. Man kunde höra hur du höll andan liksom. Ja, jag vet. Oh. Herregud. Ja, det är fint. Adrian Gaming FC är tillbaka, så nu kör vi. Nu freaking kör vi. Oj. Nej. Ingen fara. Så ja.
Alltså ingen fara, 4 gånger tror jag. Nej. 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 Han får en touch. Det var ju perfekta circumstances. Så ja! Vilken då! Ja, högt fin. Ja, riktigt fin. Han levererar! Han levererar! Freaking skitmål, men vi tar det. Vi tar det. Okej, det var ganska snyggt. Not gonna lie. Tackar. Jag har lika mycket poäng. Det är bra. Oh! Nej. Nej. Nej, och jag är freaking borta nu. Ah, shit. Ah, ingen fara. Ah, kolla, han passar. Han passar himla soppa. Oh. Haha, nice shot. Så, skicka ner bara. Hämta boost nu. Herregud. Jag har den. Oh, dålig touch, dålig touch. Hade du ens boost? Nej, nej, det hade jag inte. Den hinner jag upp, va? Ja, ja. Så, skicka den bara. Oh, det blir till honom. Perfekt passning. Nice shot, great pass. Utanför. Bompar honom. Inte kör, vet du. Ooh. Ooh. Och den. Har ingen boost. Ah, får den över mig. Jag chillar här lite. What a save! What a save! Alltså det var inte så svårt som den såg ut att vara, men alltså det var fan. Den var svår, Lucas, jag såg den. Där har den. Ah, inget bra skott. Åh, oh, nästan. Nästan. Nej! Nej! Oh. Red like a book! Red like a book! Det var långt. Jag tror du var långt bakom den. Åh! Oh! Och jag har en... Passning! Vilken passning! Oj, ah, det är strålande! Herregud, vad bra jag är! Oj, oj, oj! Jag tror mitt inspelningsprogram funkar nu igen. Ja, eller? Oj. Så ja! Gott är det. Ja, det är gött. Alltså, det är så himla enkelt där. Det är riktigt fint. Ja. Ja, vi vann faktiskt den. Med 4-2 till och med. Ja. Oh. Vi turnar runt den liksom. Ja, oh, easy peasy. Ja, oh, det vet jag inte, men... Det var ju nice för då. Ja. Ah, shit. Jag går på en. Bra. Oh my god, jag är helt ur balans. Bra. Det var nära. Jag är hemma, jag är hemma. Tur att han inte kan sitta. Dolphin dive! Jo, du träffar den knappt. Jag behövde inte träffa mer. Så där skjuter man. Åh, oh, what the frick! Hallå? Det där sköter man. Det där sköter man. Jag går och hämtar boost. Vänder dem. Kolla, det är mål. Kolla den här tappen. Den där... Ja, det är ju självmål, men alltså... Absolut. Nej, den hade varit inne. Men... Den hade inte varit inne, men... Ja. Kom då, ni med sopa! Hans profilbild. Du blir bortdribblad av den där mannen. Ja, det är lite pinsamt. Det är faktiskt riktigt pinsamt. Har du gått 40 sekunder? Ta den. Så är det. Det är bra skott ju. Nej! Hemma.
Så här tar man en boll. Mm. Mm, anteckna. Så här gör man egentligen. Alltså du ska inte göra sådana alltså. Inte okej alltså. Nej. Det är faktiskt inte rätt. Okej. Åh, oh, man bara missat det. Adrian tar boost. Oh. Calculator. Ah, shit. Så, varsågod. Ingen boost. Inte jag heller. Med boost. Ska han dribbla här nu då, eller? Varsågod, så ja. Jo! Jo! What? Vi tror vi borde ha den här serien. Glenn! Extra special. Nej, vi borde ha, istället för roliga ögonblick, borde vi ha coola highlights. Ja, jo. Egentligen. Men det kan jag göra sen varje 10:e avsnitt. Coola highlights! Åh. Hula ögonblick, blick. Oh shit. Nej, oh, jag missade honom. Missade honom totalt. Det är lugnt, det är lugnt. Jag kan då inte bara. Straight up, bossin. Absolut. For real, for real. Devious. Såja. Devious touch av Adrian Gaming. Han no är boost. En straight up hashtag menace. No boost. Oh. Hashtags är så 2012. Sant. Hashtag sant. Du har den inte bror. Så. We'll use the power of us. Du har skickat dig på Insta. Ja, ja. We'll use the power of friendship. Och så sköt de en riktig pinch, vet jag inte. Mm. Ja, fint. Ah, shit. Oh. Nästan hashtag coolt. Ja. Ah, lite för hård. Oh, shit, jag fick en touch med alltså, den var ju weird. Nej. Ingen fara, ingen fara. Han var jättenära att styra in den dock. Man får inte glömma att det står bara 2-1 nu. Jag har inte råd att tappa en boll här. Så ja, det är så gött det är det! Jag bampar honom in i bollen. Nej. Ja, vi är för bra, vi är för bra. Jag bara skickar in dem. Jag bara skickar in dem. Låt han göra resten. Ja. Lone goal alltså. Nej, det är fina matcher nu. Jag tänker att vi ska avsluta den här också. Ja. Inte vi får köra till avsnitt en till vecka. Ja, eller vi kan köra en till match till och med. För vi har bara spelat in 19 minuter. 19 minuter. Det är ju perfekt ju. Mer vill man inte se. 25 är bra. Oh shit. Han missar, han missar, eller? Åh! Oh, oh. Herregud. Han missar. Alltså, det är sjukt ändå. Oh. Ah, shit. Ja, okay, alltså, jag for real. Vi måste... ja, men det är chill, det är chill. Ja, dö. Jag drar han. Gör det. Skicka hem den. Du. Skicka upp den istället om du ska rensa någonting. Oh! Jag fick en riktig touch. Double jag touch. Fick en bubbla. Liva. Men tack så mycket för att ni kollat. Då ses vi i nästa avsnitt. Om ni gillar den så är det bara att ge den en like.
Så tills vi, alltså, och så. Hej då! Hej då!